3281 eller 3284. Funktionen y är lika med 10 multiplicerat med 1,2 och upphöjt till 0,6x är given. Derivera funktionen genom att skriva om funktionen med basen y. Så ska vi ha a nu då. Kommer du ihåg den här? A är lika med e upphöjt till ln av a. Så om vi säger att vårt a är hela den här. Hela den där. Det går på annat sätt också att a är bara 1,2. Men jag vill använda hela den där. Okej? Därför är det konstanten då. Så har vi 1,2 upphöjt till 0,6 är lika med e upphöjt till ln av 1,2 upphöjt till 0,6. Eller exponenten går ner så har vi e upphöjt till 0,6 ln av 1,2. Nu har vi det. Okej? Så då har vi y är lika med 10 e upphöjt till 0,6 ln av 1,2. Multiplicera med x. Det är vår funktion nu. Så y' är lika med 10 multiplicera med k ska gå ner. Så har vi 0,6 ln av 1,2. E upphöjt till 0,6 ln av 1,2. Multiplicera med x. Okej. Man kan förkorta den här. Så har vi y' är lika med 10 multiplicerar med 0,6 är 6 ln av 1,2 e upphöjt till 0,6 ln av 1,2 multiplicerar med x. Alltså hela den där. Då har vi y' förkorta ännu mer. Så 1,1. Därför 6 6 ln av 1,2 är 1,09. Så 1,1. 1,093 heter det. Så 1,1 e upphöjt till 0,6 ln av 1,2 multiplicerar med x. Då har vi gjort det första. B. Okej. Är funktionen avtagande eller växande? Då har vi vi kan titta på y' är lika med 1,1 e upphöjt till 0,6 ln av 1,2, 0,6 där, inte 4. Det plusar med x. Ser ni att det spelar ingen roll vad min x är. Så skriver jag att det spelar ingen roll vad din x. Den här blir positiv hela tiden. Kan vara mer än 1,1 eller mindre än 1,1. Men aldrig negativ. Okej? Okay? Så aldrig negativ. Så y' är alltid positiv för alla x. Alltså det är växande. Mm. Och sen skulle vi titta på vårt vad heter det då? Miniräknare. Och skulle vi titta om det är sant. Det är växande. 10 multiplicera med e upphöjt till 0,6 ln av 1,6. Det var vår multiplicera med x. Det var vår select där. Multiplicera med x. Mm. Skulle göra så. Så att det blir en hel. Så draw. Ser ni att det spelar ingen roll om du har negativ som är k. Som är x. Det spelar ingen roll. Så din lutning, vår lutning är hela tiden positiv. Så det är växande hela tiden. Hela vägen. Det spelar ingen roll vilket x är det. Ja. Då är det växande.